Nu har vi kapten Kirk. Nu börjar det snart bli dags för honom att komma tillbaka till tjurflocken igen. Han har gått med den här koflocken nu sedan i slutet på juni. Och det är ju för att vi vill ha våra kalvningar i april, maj. Sen får det vara precis, alltså början på juni kan vara okej också. Men sen vill vi inte ha det senare, för då är det så lätt att det blir problem med fluglarver. Och det fick vi också i år när vi hade några eftersläntare. Så det vill vi inte vara med om nästa år. Och därför så kommer vi nu ta ifrån Kirk från den här flocken och Harry från den andra. Det här är första året som vi har haft våra egna tjurar till alla våra kor. Så vi delade helt enkelt upp koflocken i de som var släkt med Harry och de som var släkt med Kirk. Nära släkt med Harry och nära släkt med Kirk, ska jag säga. Och så har vi haft två stycken flockar med kor. Och i den ena flocken har vi även haft de kvigorna som ska kalva för första gången nästa år då. Det här är så häftigt att se. I vintras så gick de här och betade. Vi utfodrade med balar. Och då, det var när det var riktigt, riktigt blött. Jag tror vi gjorde en film om att vi fick sätta balarna här uppe på klippan. För då visste vi ju att det fanns klippa under. Så att de skulle inte behöva gå ner så djupt. Men upptrampat blev det ju. Och då undrar man ju, vad händer? Kommer det komma tillbaka? Men det gör det ju. Det är jättefint gräs här nu. För några år sedan så då var här nästan som man trodde det skulle växa igen med... Det var aspskott som kom in. Och då hade vi inte de här djuren. Men då hade vi mjölkraskvigor. Och de är ofta inte alls så bra på att äta lite vad som helst. Men Highland Cattle är nästan för bra på att äta ibland. Ni ser där så är det ett träd som har gulnat. Och det har det för att de ringbarkade det i vintras. Så det kommer att dö. Eller det har väl egentligen redan dött. Det är därför som det är så rött nu. Men här har vi jättefrodigt gräs nu efter att vi har vinterbetat. Så även om man är rädd för när man utfodrar så här på backen så kan man ju bli rädd att det inte kommer komma upp någonting för att det blir söndertrampat. Men det finns ju, gräsfröna finns ju kvar och de kommer. Gatteberget heter detta. Där har vi den gamla laggon som brann på 80-talet. Och då var det en gata ner till utmarken och därför heter det Gatteberget. Här kan man se att det fortfarande ligger kvar lite ensilagerester då. Det blir till gödning. Kommer det inte igenom i år så kommer det komma igenom nästa år.
här är Hanna. Jag vet inte om det var hennes sätt att säga att nej, jag tycker inte om att bli filmad. Hon tycker väldigt mycket om att bli kliad. Ja, det är bättre detta, tjejen. Nu är det den 2 september idag. Där är jättemycket grönt gräs. Från att varit jättetort då i maj och början på juni. Halva juni. Sen har det regnat i princip varenda dag. Ända till är det en vecka, 2 veckor tillbaka. Då har det börjat bli lite mer att det har varit uppehåll några dagar. Men inte mer än, jag tror inte det har varit mer än 2 dagar på raken som det inte har regnat då. Vi får väl se hur fortsättningen blir. Men det ser ut som att det ska kunna bli fint väder nu. En vecka. Och då hoppas vi på att vi ska kunna ta lite vinterfoder. För än så länge så har vi bara en ungefär en sjättedel av vad vi behöver. Men det ser ju riktigt lovande ut ändå. Det har till slut kommit igång att växa. Det tog ju lite tag. När det hade varit så där jättetort så tar det ju tag för det att återhämta sig. Ja, vi får återkomma kring det när vi vet hur mycket det har blivit. Hur som helst så hoppas vi ju på att de ska kunna beta i ett par månader till. Särskilt om nu hösten blir lite varmare. Eller ja, att vi får sensommar snarare. Det har alltså under juni, juli, augusti. Så har det regnat över 520 mm här under sommarmånaderna. Och det är mycket, alltså en halv meter regn som har kommit. Helt sjukt faktiskt. Och sett till det, att det har kommit så mycket, så har det faktiskt hållit ganska bra markerna. Nu är det blött, nu har vi alltså så det står vatten på vissa ställen. Men det är fortfarande inte så farligt att man sjunker. För vi har, så länge det finns gräs som binder ihop marken och att det finns rötter under, så blir det inte, då är det mycket lättare för marken att ta emot regnet. Och det har verkligen märkts i år att det har blivit förbättring under de här åren som vi har jobbat med att flytta djuren oftare och gynna gräset. Här tänkte vi att vi skulle skörda i veckan då. Det blir väl gott för djuren att äta det här i vinter. Här har ju hönsen gödslat nu i sommar. Vi jobbar ju på att förbättra den här biten. För några år sedan så var det i princip bara smörblommor och väldigt glest med gräs. Men det blir frodigare och frodigare för varje år. Främst är det ju med att vi har vinterbetat. Men det gör ju även effekt med hönsen. Men kanske lite mer, alltså lite mer kortsiktig effekt där. Det blir ju kväve. Men organiskt material kommer ju inte ner i marken på det viset. Den här veckan blir spännande på flera sätt. Dels då hur mycket vinterfoder det blir. Och även att det är Falkenbergs matdagar. De är fredag, lördag nästa vecka. Så då ska vi in till Falkenberg. Och servera mat och sälja korv och lite varmrökt och så. Har ni möjlighet så kom gärna till Falkenberg. Det är då fredag, lördag mellan 11 och 18. Och vi står på Rådhustorget. Jämte Skria Ost och Gavies Gårdar bland annat. Vi samarbetade med dem förra året också. Det är härligt att kunna erbjuda en tallrik med både kött och ost och syrade grönsaker. Och antingen så ses vi då eller så ses vi i nästa film. Men jag säger hej hej från Sundhult.